Det semestern med bara bankkort, telefon och giro. Turisten Vincent Videll har testat Nordbankens paket. Idag hämtades han hem efter 4 veckors tokresande i Sverige och utomlands. Vad händer nu? Ja, det är några tester vad jag vet. Tycker du att det gick bra att betala med bankkortet? Och så har du börjat fondspara. Mm. Så la du om ett lån. Ja, just det. Jättenöjd. Jag ger Nordbanken paketet 5 badbollar av 5 möjliga. Du står på mina simfötter.